Hej, hej, det här är Erik Haag. Jag ringer från Sveriges Television. Hej. Jag hade några frågor bara. Alltså vad Jordbruksverket säger om, alltså lite regler kan man säga. Ja. Men för att vi gjorde ett inslag, det var Schyffert som han skulle äta marsvin. Men det blev stoppat, för det blev värsta livet. Så vi tänkte, vi håller nu på, vi måste göra ett slags ersättningsreportage kan man säga. Och då vill vi inte att det ska bli fel, liksom. Så att, det är därför jag ringer till dig. Mm. Vi ska äta ekorre. Ja. Och då vill jag bara veta, får man äta ekorre? Ja, visst. Om du har en ekorre som du har kommit över på ett riktigt sätt, visst får du göra det. Det finns inga förbud från våran sida. Sen finns det ju andra som kan ha synpunkter på hur du har kommit över ekorren. Alltså, ja just det, men för jag har... Vänta, jag lägger på mig luren bara en sekund. Du ska få se, jag har liksom... Åh, kolla! Vi har en ekorre, ja. som vi har fått av en släkting till en kompis till mig. Den har liksom fångats av misstag. Mm. För att alltså, fällan är för att fånga mård. Ja. Är det en dödande fälla så att den har dött i fällan eller? Ja. Den är alltså huvudet är helt mosat. Ja, det är en slagfälla, ja. Men det som man tänker, det är att jag är lite osäker på om den är färsk. Mm. För nu är det en poliskontroll här. Okej. Hej. Hejsan. Jag skulle vilja se på ditt körkort. Ja, då får du vänta lite, Jordbruksverket. Mm. Vad ska du göra med den där? Ja, det är en ekorre. Vad ska ni göra med den då? Ja, vi ska äta den. Äta den? Ja. Har ni några synpunkter på att vi äter ekorre? Kolla det med Jordbruksverket. Tack så mycket. Hej. Ja, men i alla fall då, om vi fortsätter. Sen vill jag bara kolla en grej också. Min svåger, han Henrik Schyffert. Ja. Han kan inte räkna med något rättsligt efterspel för det här att han åt det här marsvinet, va? Ja, för nu ångrar han sig jättemycket och så kan han inte sluta älta det här. Han sitter och skriver.